Tjenare sammans! Tjubarubarabbalihopa! Vad händer idag? Som sagt, som alla andra gånger jag spelar in med dig så vet jag aldrig vad vi ska göra. Vad ska vi göra då? Innan vi gör någonting idag så måste jag visa att jag har fått en sån här kontroll. Kommer jag fokusera inte på det där fula ansiktet där bakom. Det blir typ snyggare om man tar blått så här. Vänta. Nu. Är inte det här typ najsigare? Vi ska alltså titta på barn som får dåliga julklappar, dåliga paket, alltså. Och så ska de öppna och så får vi se deras reaktioner och sånt, det är jättekul. Det är både bilder och videos, så ja. Exakt, så idag så ska vi då kolla på videos där barn öppnar dåliga julklappar. Det var ju precis det jag sa. Förra videon kunde man inte kommentera på, så jag hoppas att man kan göra det på den här. Det är inte säkert, men vi får se, förhoppningsvis. Exakt. Så om man kan kommentera vad ni har fått i julklapp. Alla kommenterar era bästa sak ni fick i julklapp. Nej, varför kommentera er bästa och kommentera den absolut tråkigaste också. Man vill ju läsa vad folk har fått. Ja, det är sant, det är sant. Kan vi nå, nu slår vi på stort här. Kan vi nå 5057 likes så blir det fett nice. Är du beredd? Jajamän. Då kör vi. Okej, det här är första bilden. Okej, det här är ju inte en dålig julklapp. Det här är ju en sprillans ny iPhone, men hon gråter för hon inte vill ha det. Är det för sig, det är så iPhone. Så det stämmer ju inte. Att det här är ju ingen dålig julklapp. Det kommer massa dåliga julklappar. Så skulle jag säga julklappar där. Det här var, alltså antingen så är barnet fruktansvärt bortskämt. Ja, eller så är det bara ett prank. Vem gråter över den här? Alltså, jag tror inte hon gråter för att hon är glad, utan hon gråter för att hon inte vill ha det. Ska vi kolla på nästa bild? Yes, we do. Och det här var en kille som fick Xbox 360. Det var bland det bästa. Jag vet. Istället för ett Xbox 360 fick han en Eggbox 360. Och han är ledsen. Jag kan säga, ifall jag hade fått det här av mamma och pappa, då hade jag tagit ägg och kastat. Hade jag fått det här, jag hade älskat det. För jag ordvitsar och skämt är det bästa jag vet. Och det här, jag hade bara skrattat. Detta sa jag från mamma och pappa. Jag vet inte. Mina föräldrar är skilda. Xbox 3, det var faktiskt inte kul. Men han är jätteledsen, för hans föräldrar säger bara: du har fått ett Xbox 360, säger de. Och så får han en äggbox. Så tråkigt. Så brutalt kul. Han ville inte ha en äggbox, han ville ha en Xbox. Ska vi kolla på nästa? Stackars äggbox-killen där. Och det här, hon ser bara sur ut. Fick hon en halvväten macka i matlåda? jag kan tänka att det där är hennes farsa som har gjort så här. Jag vet inte vad jag ska ge henne. Jag slår in min mat. Jag har halva kvar. Slår in en matlåda med en halv macka som är uppäten. Jag hade blivit jätteledsen som barn. För man blir som barn jätteledsen när man får dåliga julklappar. Jag kommer ihåg att jag fick en klocka när jag var liten. Jag gick upp och började gråta. En klocka? Ja, för jag tyckte det var så tråkigt. Hade det varit idag hade jag blivit jätteglad. Inte på grät för en klocka. Gräs. Grät, så. Ja, det var en riktigt, riktigt tråkig julklapp. Men vi vill kolla på nästa. Den här lilla tjejen fick en svart banan. En banan? Det är en svart banan. Jag tror det. Den är rutten. Ja, den är rutten. Kul! Riktigt tråkigt. Men hon ser inte lika ledsen ut. Hon ser typ såhär bara fundersam ut. Bara, varför har jag fått det här liksom? Men snart så kommer vi titta på massor med videos. Och det kan jag säga kommer bli sjukt kul. Och då får man ju verkligen se deras reaktioner också. Och det är föräldrar som typ filmar in på deras TikTok. Och det är askul. Så, vi kollar på nästa bild. Tråkigt med en banan. Fick grabben en patrosor. Jag tror det. Och han ser så äcklad ut. Alltså fy vad tråkigt, han ser jätteäcklad ut. Det var säkert begagnade. Okej, vi går över till nästa bild. Vi gör det. Vi tittar på, jag tror det är sista. Har inte du använt den där förut? Jo, den här reagerar på, jag tror det var 3 eller 4 till och med, tror jag, år sedan. Som jag hade den här i thumbnailen. En tjej som också men får en iPhone. Hon grät för att den var bra. Jag tror det, men den första gjorde inte det. Det där är iPhone 4 eller iPhone 2, va? iPhone 4, sjukt näs. Men, nu går vi över till videos här. Men innan vi gör det, så ska du få ett paket av mig. Vad är det för skit i det här? Jag har lagt ner tid och själ, jag har köpt den där. Alltså det där kostar pengar, kan jag säga. Vad fick du för något? En avokado. Alltså avokado är typ bland det värsta jag vet. Någon fönst.
Jag var skit. Ja, men tack. Varsågod. Jag var så glad. Blir du glad? Nej. Jag måste bara ta bort ljudet här. Så. Ja, ni såg där. Ge ditt barn en dålig present och se deras reaktion. Och vad tror du det här lilla barnet kommer få? Jag tror hon kommer få en reflex. En reflex? Jag tror att hon kommer få... Är det på strumpor? Jag tror. Låser. En strumpa också, inte två. Kribbel. Hon... Nej, men... Okej, hon ville direkt gå vidare till ett annat paket. Och jag förstår det. Fast hon sa tack. Vänta. Ja, det stod där att hon cheering her sock. Alltså att hon ja. Mm. Hon fick en blöja. Hon blev glad. Fick hon en blöja? Hon säger att hon blir glad. Och det tycker jag är väldigt sjukt. Men nice ändå. Okej, nu ska hon öppna ett paket här. De här barnen är inte gamla alltså. De är typ 4 år gamla. Och nu kommer de säkert få... Jag gissar på något man kan typ käka. Nej, jag tror att det är en... Jag vet inte vad det är. Nej, det här är spännande alltså. Riktigt spännande. Vad ska hon få? Fick hon en tanke här med det här? Eller? Ja, det är Oh, vad glad de blir. Men det är ju för att det var Jana på. Ja. Fråga mig inte varför jag vet det, men... Hon fick tandkräm för 15 kronor på Coop. Random gift for my toddler. Okej, då ska vi se. Vad kan det här vara då? Vad är det? Alltså det går så sakta. Så ja, det går riktigt, riktigt sakta. Nu är fastnat. Det är som man bara vill spola fram. Vänta, där. En vattenflaska. Nej. Ska vi se hur glad han är? Inte jätteglad. Nej, han kastar bort den. Som du gjorde med ditt paket. Det var ju för att det var en avokado. Gröna bönor, okej. Okay. Nu kommer man få gröna bönor här som man ska öppna. Ska vi se. Det kan vara det äckligaste som finns. Bönor är vedrigt alltså. Nu ser han gröna bönor. Jag tror att han sa tack. Han gick fram och sin mamma i alla fall. Ja. Han visar uppskattning. Uppskattning. Uppskattning! Att han tyckte om paketet i alla fall. Så det är snällt. Och den här lilla killen med vilken clementin. Var det en clementin? Det är exakt lika dåligt. Det är det bra paket som jag fick av det. Dålig? Nej, bra. Ja, tack. Superbra. Han fick en clementin där. Men han ser ändå ganska glad ut. Han ser glad ut. Oj, han kökar den med skal. Det är inte dåligt gjort. Varför känner ni igen den där ungen? Det vet jag inte. Och vilken stor morot. Och vad tråkigt att få det där. Nej. Det där verkar riktigt tråkigt. Och fick han en blöja också? Eller som den där förra killen fick en blöja och vilken morot. Han blir typ avundsjuk på att hon får en morot och han får en blöja. Så han fick en morot han med. Båda fick en morot. De ska fäktas med den. Nu gör de något här. Oh, jag sa ju att de skulle fäktas. Jag visste det. Okej. Okay. Här har vi ett fyrkantigt paket. Vad kan finnas i den? Ett Minecraft-block. Ja, oh, det ser ut som det. Nej, det där är något. Det där är något annat. Ja, ah, jag vet inte vad det. Vi får se. Men alltså, det här med att det ska vara 10 000 kartonger på allting, det stör jag mig på. Ja, man kan göra det så enkelt som jag gjorde. Bara slå in en avokado liksom. Går supersnabbt att öppna också. Och nu öppnar hon boxen här. Det är ju inget i den. Jag tyckte det såg tomt ut. Vänta, är det en avokado? Ett äpple. Eller nej. En äpple och penna. Jo, det är ett äpple tror jag. En äpple. Ett äpple och penna. Ett äpple och en penna. Åh. Jaha, äpplet är den tar ju den biter också. Någon som har tuggat på äpplet. Så schysst. Fy vad tråkigt. Det är en citron, eller? Ja. Är det en citron? Eller ett äpple. Det var en citron. Jag tror det är en citron. Nice. Okej, nu ska killen här öppna sitt paket. Kom igen då. Och... Jag gissar på att det är... Ja, nu såg jag ju typ. Jag ser inte vad det är. Jag är inte på var det typ en sån här bön? Mango. Mango och en läsk eller något. Bön. Fast jag hade typ blivit glad för mango och läsk. Ja, det är gott. Han fick en avokado! Yes! Jag ska hämta honom.
Den är min. Ja. Där har du din avokado. Okej, här har vi en liten tjej som sitter och öppnar sitt paket. Och hon har en Barbie-docka framför. Och nu ska vi se. Vad är det där? En ihoptryckt burk, eller är det något? Men jag fick en tejp. Nej, men det är typ, nej, det är en matskål eller något. Eller vad? En liten plastburk, vad ska hon göra med den? Kul! Ja, det var det vi hade idag, va? Ja, vad tyckte du om paketen? Vad hade du gjort om du hade fått en blöja i paket av dina föräldrar? Alltså, jag hade ju fattat det på den på katten och springa, katten springer i blöja. Ja, det borde vi göra. Ja. Men det var fett nice. Många dåliga paket. Det var några bra. Och det var typ avokado. Och sen var det två stycken som fick iPhones. Här har vi i alla fall en fett nice mango. Som mango? Sa jag? Den var rutten i alla fall. Jag sa inte mango, jag sa avokado. Här har vi riktigt fet avokado som är din. Tack. Grattis på avokadodagen. Men tack för att ni har tittat. Tumma upp den här videon och gör att de ska bli skitbra. Vi hörs i nästa video. Ha det bäst. Skrik hej då. Hej då.